Foto Andreas L. Eriksson, BILDBYR och NFOTBOLL 23 mars 2018 klockan 12.13. Du bar oss, nu bär vi dig. Vår kapten, så säger Per Karlsson i ett klipp AIK fotboll lagt ut i sina egna kanaler. AIKs nya matchtröja släpps idag och de kommer prydas av en hyllning till Nils-Erik Johansson. Beskedet kom som en chock för alla AIK-are. Den 18 februari meddelade AIK att lagkaptenen Nils-Erik Johansson tvingats sluta med fotboll på grund av ett hjärtfel. Idag när AIK lanserar sina nya matchtröjor för säsongen 2018 hyllar klubben fanbäraren lite extra. På de 3926 första tröjorna som säljs kommer det finnas ett märke. Ian Bilba, Nissi, och textet Nils-Erik Johansson. Nu bär vi dig, vår kapten. Siffran 3926 symboliserar så många dagar som Johansson spelar för AIK. Nisse kommer även finnas på plats i AIKs officiella shop vid Friends Arena idag för att signera tröjor till de 200 första som köper 23 mars 2018 klockan 12.13. Artikeln handlar om Nils-Erik Johansson.